Kanadiense, det betyder kanadensare. La Dinastía, La det betyder ett eller så här, släkt. Här sitter jag alltså och, Japones. här sitter jag och tränar spanska i min telefon. Det här är en app som heter Drops. Det finns flera sådana här appar, det finns Duolingo, det finns andra. Gemensamt för dem är att allihopa har fria versioner som är gratis att använda. Och för min del så har jag nu i Drops kört fem minuter om dagen varenda dag i, ska vi min streak här, eh, 172 dagar i den här omgången. Det är nytt rekord för mig. 172 dagar, minst 5 minuter varje dag har jag suttit och mig spanska. För så är det. Det här är jätteroligt. Det här är inte alls eh, plugga grammatik och ni vet det här jobbiga sättet att lära sig spanska utan det här är, det är lekfullt och det är roligt och det är väldigt enkelt. Och det jag gör just nu fortfarande, är att jag tränar upp det man kallar för mitt passiva ordförråd. Alltså att jag med lite hjälp och ledstång så kan jag hitta rätt bland orden. Och det där är otroligt viktigt att lära sig den vägen först. För det här betyder att jag ganska snabbt kan komma igång och till exempel läsa spanska tidningar, kan jag redan göra. Jag kan börja lyssna på vissa spanska poddar som är lite, lite anpassade för oss som inte är infödda spanjorer så att de pratar lite långsammare. Det är lättare att höra skillnaderna mellan orden och sådär. Men long story short, det här är ett av de ymnighetshorn till möjligheter som finns där ute på internet idag. För vill man lära sig ett språk så finns det inte längre några ursäkter för att inte göra det, utan det är bara att ta tag i det. Och det kan ju vara så också att man, att man känner sig lite osäker på engelskan och det är ett problem för att engelska är internets lingua franca som man sa en gång i tiden. En gång, ni vet på de gamla kungarnas tid och så här så var man ju tvungen att kunna franska för det var det gemensamma språket. Och idag är det så, även om det finns språk i världen som är mycket större än engelska, så är engelska internets lingua franca. Det är det som man egentligen behöver kunna för att utnyttja internet till sin fulla potential. Vi kommer att märka det sen när vi ska utforska och gräva lite grann. Ehm, och då kan det ju vara så att man känner sig lite, lite osäker på engelska. Och utöver då språkapparna där man kan lära sig, så tänkte jag att vi, vi kliver över på min dator här och så tittar vi på, vad finns det för hjälpmedel här? Och det första är, nu kör jag ju min dator på engelska, du kan naturligtvis köra din dator på svenska så att det står historik istället för history här nere och det står spara istället för saved och så vidare. Men det jag tänkte visa nu, det är en tjänst som heter Google Translate som hjälper dig att översätta saker och ting. Så att om du på engelska stöter på frasen have a nice day så kan du omedelbart få den översatt till, till svenska här. Du kan kopiera översättningen, du kan redigera den om du tycker att det är, det är lite knasigt här men den där bocken där det betyder att det här är en verifierad översättning, den är godkänd av tillräckligt många människor. Eh, du kan få förslag här, man kan säga ha en trevlig dag istället för att ha en bra dag, vilket kanske är mer eller mindre svenskt, jag vet inte. Du kan klicka här så kan du lyssna på den. Mm. Du kan med ett enda klick få den på spanska, eller på danska. Du kan få den på isländska om du vill. Och du ser att det står detected här uppe. Den, den känner alltså själv av vilket språk det är jag skriver in. Så att om jag byter här till, ha en bra dag på svenska, så översätter den det till isländska eller till, till danska om det är det jag är ute efter. Ni är med va? Och Den här tjänsten är ju jättebra i sig själv. Eh, men man kan göra mycket mer här. Du kan ladda upp dokument också om du vill översätta ett helt dokument på en gång. Till exempel en, en pdf. Eh, men man kan ju också använda den inbäddad i sin webbläsare. Så jag att jag använder en tjänst som Google News. Den finns på svenska också, men igen, det finns fördelar med att köra grejerna på engelska. Och så hittar jag en artikel här som jag är nyfiken på, som heter Apple Just Issued This Urgent Warning for All iPhone Users. Det låter ju allvarligt. Och så kanske jag känner att nej, det här var lite, det här var lite krånglig engelska. Då kan jag ha installerat Google Translate som ett tillägg i min webbläsare. Så klickar jag här och så får jag den på svenska istället. Och ganska bra svenska numera. Och, och igen, det fina här är att om mitt första språk kanske inte är svenska så kan jag ju välja att få den översatt till arabiska eller till, till, till danska istället. Så att, det här är ju faktiskt ett sätt att få internet på det viset som du behöver det. Kör du Mac och Safari så finns det redan en översättningsfunktion inbyggd i Safari numera. Men jag tycker nog faktiskt att Chrome och Google Translate är det bättre alternativet. För det blir bättre översättningar helt enkelt. Och, och det här gör ju också att jag kan ju ställa in en gång för alla så att när jag läser den här spanska tidningen här som heter Ultima Ara så kan jag få den på engelska istället, per default. Så varenda artikel jag klickar på här nu, då ser ni att den flupp, det flippar till och så blir den översatt till, till engelska istället för, för spanska. Och det här är ju då igen ett sätt för mig att, att kliva in lite grann i den spanska kulturen och inte alltid behöva brottas med språket utan faktiskt också kunna ta del av det på engelska först. Och sen de stunderna jag kanske känner för det så, så klickar jag här upp och så säger jag, ja men visa mig den på originalspråket istället. Tillbaka till engelska, originalspråket. Tillbaka till engelska, originalspråket. Ja men ni fattar, det här är mäktigt. Och, och det är ännu mäktigare än så egentligen för att översättningar kan vi bygga in i till exempel andra Google-tjänster också. Så det här är ett kalkylark. Ni kanske är vana vid Excel men här är det Google Spreadsheet som den heter, eller Google Sheet heter den nog bara. Och här har jag då byggt en liten översättningssnurra. Så att här ute till vänster, det behöver inte vara länder, det kan vara whatever, kallar vi det för istället. Det kan vara vad som helst här ute. Så att här skriver jag nu, ha en bra dag. Och så ser ni hur det fladdrar till här ute i kanten här, eller nere då. Så här blir det, ha en bra dag på svenska. Ja det är ju ha en bra dag. Här är det på finska. Här är det på kinesiska. Här är det på engelska och här är det på arabiska. Och jag kan ju naturligtvis skriva Have a nice day också. Det var vi där vi började va? Have a nice day och samma sak, då, då får jag det översatt till alla de där språken. Och då ser ni att även om ingångsspråket är olika här ute till vänster så blir det ju samma, samma sak överallt i alla de olika översättningarna. Vilket man då kan använda som en liten check för att se att det här funkar. Om vi nu ponerar att jag vill lägga till spanska här ute, ja då kan jag ta den här, ni ser den här formen här. Nu är det överkurs. Då tar jag den här formen här ute där det står Google Translate och lite, lite parametrar. Och så, och så klickar jag där och klistrar in den och så ändrar jag språket här då från arabiska till, jag vet att spanska är es. Så! Nu får jag det här på spanska också och vill jag få det här till att funka hela vägen ner så tar jag bara tag där och så, och så drar jag ner. Boop. Då ska vi se vad som händer. Getenga un lido dia. Ha en bra dag på spanska! Det här är bara ett litet, ett litet exempel på, ska vi säga, ska jag säga. Det här är bara ett litet exempel på de verktygen som finns där ute som kan hjälpa oss att komma över språkutmaningar. Eh, oavsett vilka språkutmaningar vi har så finns det verktyg för dig ute. Nu hoppas jag att vi fortsätter att diskutera på samma sätt som ni har börjat så fint med i vår diskutera tråd på slack. Men kom ihåg, allt det här som jag bjuder på här nu och som vi pratar om här det är, det är valbart och, och det är ingenting som ni måste göra eller måste delta i för att ni ska klara kursen Future Ready. Men jag tänker ändå att ju mer sånt här vi gör tillsammans, ju mer kommer vi liksom i rätt bild av det här lärande mindsetet och vi, vi kommunicerar och utvecklas tillsammans. Nu har jag pratat alldeles för länge. Nu är det ni. Varsågoda och kör.